Hej och välkommen till våran julkalender. Idag är det den 7 december, eller det är juni faktiskt. Men det kommer vara den 7 december sen och då kommer ni att kolla på det här. Yeah. Vad är dagens ämne, Daniel? Dagens ämne är, ska man göra om Globen till Death Star från Star Wars? Alltså nu har jag aldrig sett Star Wars. Jag har aldrig sett.